Felicia Grimmenhag nominerad till årets förebild. Hur ser du tillbaka på ditt senaste år? Ganska otroligt. Förra året vid den här tiden så hade jag inte ens en häst och nu så blev det så att jag till och med tävlade EM. Så att, ganska fantastiskt kan man ju lugnt säga. Hur är det då att vara på plats här på Parasportgalan som nominerad dessutom? Jo, men det är jättekul, men jag skulle säga lite nervöst också. Men det är jättespännande och det är så kul att träffa alla och se alla prestationer som har hänt under året då. Så att, men superkul. Du, vad är en bra förebild för dig? En bra förebild för mig är någon, är en driven person, men som också visar att ingenting är omöjligt och visar att det är okej att vara sig själv och bara köra järnet. Och vad är det som gör dig då till en så bra förebild uppenbarligen? Jag hoppas att det är precis de sakerna som jag nämnde. Då önskar vi lycka till och en trevlig kväll. Tack så mycket, detsamma. Tack så mycket.